Tjena och välkomna till Coolerbears YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Jag ska dricka någonting från Sverige, men det är en engelsk stil, det är en bitter. Det är en Uppsala brygghus, bryggeriet. De kallar den här för Sir Fugalot, English Bitter. Och den här kommer in på 4,5%. Så det här är ju en session bitter session. Det är ingen mild ale och det finns lättare varianter av den här, men det här är liksom en session. Sir Fugalot kostar 29,90 på Systembolaget. Det står att de använder Fugalot, alltså de äger humlen Fuggle, tror jag. Sir Fugalot är en bitter i klassisk engelsk stil. Smaken domineras av maltkaraktären som är fyllig med tydliga kolatoner. Den klassiska brittiska humlesorten Fuggles och East Kent Goldings rundas av smaken med en behaglig beska och en örtig och blommig smak som för tankarna till den engelska landsbygden. Grejen är Fuggles och East Kent Goldings är väldigt lika varandra, men de kan väl komplettera varandra där det liksom behövs. Det fattas ju lite sådär. De kan komplettera varandra med andra ord. Ingredienser, vatten, korn, malt, humle och jäst. Och så är det bryggd med noggrannhet, passion för öl av bästa kvalitet. Och så är det producerad med stor noggrannhet och passion. Alltid ofiltrerat och opastöriserat. Så det är nice. Jag visste inte att Uppsala brygghus alltid kör opastöriserat och så, men det är väl bra. Uppsala brygghus, det är från min hemmastad, så jag är lite bias. Nej, det är jag inte. Nej, men de är helt okej bryggeri, de är inte det bästa. De är typ som Eskilstuna bryggeri, de är så här 3,25, 3,5 i betygsskalan. Men de kan göra någonting som är gott ibland, typ som Snakehead, deras Snakehead IPA. De kan göra någon skön dipa. De kan göra grejer, speciellt när de är färska så är de riktigt nice. Som sagt, jag har Uppsala brygghusglas. Jag är inte bias, jag lovar. Häll vi upp. Det kan vara nice med en liten sån här ale på sommarkvisten. Speciellt när man har semester. Ska kika om det finns något sediment. Nej. Okej. Okay. Så, ser nice ut. Så ser den ut. Så ser de ut ihop. Jodå. Den ser väl skaplig ut. Vi har ju en bra skumkrona på den här, tycker jag. Försöka få in, zooma in där. Fin skum ändå. Den ser tjock. Den ser trevlig ut. Kolafärgad, brun, rödbrun färg. Jag håller upp den mot ljuset. Ni ser ju färgen, den är ju helt okej. Den liksom, man ser att den är ofiltrerad, definitivt. Bra skum. Liksom inga konstigheter. Ser bra ut. Bra, bra. Jag gillar färgen på den. Riktigt trevlig färg. Jag gillar de här ofiltrerade bittrarna mer än de som är filtrerade. Det behöver inte vara så, men jag föredrar ändå en ofiltrerad öl. Men ibland så kan det vara gott faktiskt. Lite extra gott med en filtrerad öl när man är mer törstig. När man är mer så törstig, då vill man ha mer klarfärgad. Alltså den ska vara klar, den ska vara filtrerad. Ni vet vad jag menar, speciellt när det gäller lager. Även om smaker och så försvinner så, men det kan bli en väldigt ren smak. Man får bort liksom vissa toppar på humlesmakerna och maltsmakerna, men man får en väldigt ren smak. Då så, vi doftar. Okej, okay, väldigt earthy, alltså så här jordiga dofter. Lite lätt spicy. Lite apelsin, pomerans. Mörk. Så plommon. Lite så här kola. Lite kola det där. Lite kola karamelliserad så där. Doftar lite trevligt. Brödigt. Doftar bra.
tycker det doftar bra. Vi kör, skål allesammans, så ser vi hur den här smakar. Jag har inte så jättehöga förväntningar, men det är 4,5%. Det är perfekt som första öl. Skål. Den var trevlig faktiskt. Får till en metallisk smak. Metallisk smak, jag får in en trevlig, skön, maltig, karamellig sötma. En lite lätt, jag skulle säga lite lätt rökt, lite lätt. Det finns en liten charkighet där tycker jag. Lite lätt alltså, inte mycket, lite, den känns nästan lite lagrad. Lite grann så där som en barley wine kan vara. Lite lätt pratar vi om här. Vi pratar inte om att det är lagrad karaktär. Nej. Det är lite lätt. Det finns en sån här ton där. Bara gott, trevlig ton. Knäckighet. Mycket bröd. Det finns en East Kent Golding som de pratar om. Lite fuggles. Lite så här grön. Man känner att det är någon grön omogen humle där. Som är liksom omogen humle. Gräsig, lite slovenisk humle. Den smakar lite, den här är väldigt europeisk smaken, väldigt europeiska humlesmaken. Absolut, alltså det är mörka bär, mörka frukter, alltså mörk plommon, definitivt. Lite sådär plommon, lite metallisk som finns där. Den där Uppsala brygghus, jag vet inte om det är vattnet, man använder Uppsala vatten, den är dålig. Den är ju så, det är ju Uppsala vatten. Det kan inte vara så bra, det är såhär fett mycket klor och flor i. Eller mycket klor. Jag vet inte. Man gör ju rent Uppsala vattnet. Det är ju mycket mediciner som går åt här. Det är en studentstad. Många mår dåligt. Många som mår dåligt i den här staden. Det är mycket studenter. Vi har över 200 000 människor som bor här. Men alltså hälften är studenter. Nej, men inte hälften. Men alltså en fjärdedel är typ studenter. Och de drar ju. Men under sommaren drar de hem. Men liksom under våren och hösten så pluggar de. Och alla mår dåligt. Alla käkar antibiotika. Inte antibiotika. Men psykofarmaka och grejer som är dåligt för huvudet. Jag säger inte dåligt för huvudet, men ja, de behöver väl det. Och så sitter de och pissar ut det där. En del spolar ner i toaletten. Ni vet, det blir dåligt. Alltså man ska inte göra det. Och sen så ska reningsverket göra rent det där och försöka få en bra värde. Så de använder väl kemikalier för att få bort en hel del. Naturen kan inte lösa allting. Så vattnet i Uppsala blir liksom inte top notch. Det går inte. Utan naturen hänger inte med, så det, då blir det liksom den här lite amfetaminvatten som jag brukar säga ibland. Lite amfetaminvatten, det är ingen så här Norrbottens vatten, du kan ta den här källan. Så här tung och fin vatten som är bara, man känner att den är lite speciell. Uppsala vatten är lite mer så här kloakig. Men förutom det så är den här väl en trevlig bärs, lite metallisk. Men det är också de här humlesorterna, de är så här lite så här metalliska, det är så här typiskt British. Yes, we like metallics. Yes, de gillar den andra världskrigets flygplanslukten. Eller ubåtslukt. De sitter instängda i ubåten. Det är liksom metall på sidorna. Man känner metallen, så dricker de en varm ale. För den kan man dricka ganska varm. Så då dricker man den så. Men jag tycker ändå att den är god, måste jag säga. Den är inte så bitter, men den är bitter. Den har en bra bitterhet, tycker jag. En bra bitterklang. Den har en bra maltighet. Den är trevlig i munnen. Trevlig i munnen, det gillar man. Tycker den är nice. Medelfyllig. Den är god. Den passar i glaset, det är klart. I Uppsala brygghus. Så vad får den här betyg? Jag skulle nog kunna sätta en 3,5-3,75.
Den är nice, den är riktigt färsk öl. Jag beställde den nyligen så att precis när de släppte den så köpte jag den. Så den är väldigt färsk. Den går ut 15.05.2024 nästa år. Jag tror att om ni dricker den nu under sommaren så kommer den smaka väldigt gott fortfarande. Men köper ni den här till vintern så kommer den här bäskan, den här bitterheten som kommer från Fuggles och Iskent Goldings, den här bitterheten kommer bli högre. Som sagt, den är ofiltrerad och opastöriserad, så drick den så fort som möjligt, helst inom 3 månader från släppet. Så att ser ni det här klippet så har ni 1 månad, 2 månader på er att dricka den här och den kommer fortfarande smaka bra. Men för varje dag som den ligger i värmen på Systembolaget så blir den sämre. Och om ett halvår skulle jag säga att tyvärr, den kommer inte smaka som den gör nu. Så betyget jag sätter nu, det är när den är färsk och god och trevlig. När den är som är bäst. När den är typ 1 månad max gammal. Men vi kör på det här. Jag lägger en 3,75 på den ändå. Den är trevlig. Uppsala Brugghus, Mr. Fuggles. Den var faktiskt trevlig. En 4,5% i öl. Smakar mycket. Finns rätt mycket kropp där för att vara 4,5%. Jag tycker den är väldigt så här, trevlig, brödig och slinker ner fint. Med lite spiciness. Så vi kör på det. 3,75 utav 5. Mycket väl godkänt plus. Vi ses. Ha det bra. Skål.